Vill du träffas efter jobbet? Vi kan ses och ta en öl eller två. Denna dagen är för vanlig och jag känner mig så grå. Vill du fly med mig från vardagen? Vi är veckan lite flärd och romans behöver inte bli en sen kväll. Nu ger vi tisdagen en chans. Thank you.
ut.